David, draften är inte långt borta nu. Hur är nerverna just nu? Det är såklart det är spännande. Det är någonting man har drömt om länge att få gå i draften. Det är coolt att vara här, men samtidigt får man njuta också. Det är inte alla som får chansen. Har du något favoritlag i NHL? Ja, men jag gillar Chicago. Gillar jag. De har alltid hållit på. Och sen min pappa, han är från USA, så han är från Colorado. Så det hade varit coolt om det var något av de två lagen. Familjen är på plats med dig här i Nashville. Vad betyder det att ha dem med sig? Det betyder jättemycket. De har alltid varit där med mig. De har alltid funnits där vid sidan om mig och hjälpt mig, tagit hand om mig och kört mig fram och tillbaka till träningarna. Så nej, det betyder mycket att de är här på plats också. Berätta lite, hur har förberedelserna sett ut inför den här dagen? Men det har varit snackat mycket med lagen. Kom hit i söndag kväll. Hade jag en dag här igår. Jag var med familjen inne i stan. Fick kolla på Nashville. Ja, en fin stad. Men annars har det inte varit jättemycket. Det har varit snackat med lagen. Annars träna, ta det lugnt. Ja, det har varit lugnt. Sista frågan, är du laddad? Ja, jag är laddad. Det ska bli kul.